Förr i tiden sandade man på vägarna, idag grusar man och det i sig fastnar i däcken och släpper och ger krafter när du kommer upp i 60-90 där. Och så bakom förvarande eller andra sidan mötande trafik kör på stenen och så får du ett stenskott. Ja, vi har nog alla varit med när det händer. En hård smäll på rutan och ett litet märke med en efterföljande svordom. Vad fan! Självklart, de är inte roliga att få. De är ju däremot lätta att åtgärda. Om du kommer in och får dem lagade så fort som möjligt och minst samma vecka. Men gör man det för att det ska slippa börja krypa sprickan? Ja, men precis. Om du inte lagar ett stenskott så kommer den inom sin tid börja vandra iväg och bli en spricka. Har den spruckit mer än en 5 krona i diameter, då är det byte som gäller. Och hur går det till då? Ja, Mos var med när det var dags för utbyte. Vi börjar med att ta lös torkarbladen som sitter här nere. Efter det så har vi även en sarg som ligger här över som måste lös för att komma åt den här delen av rutan. Och eventuellt sidolister på vissa bilar och en del överlister. Nu stack vi igenom tråden genom limbädden och ut på andra sidan så att jag kan använda tråden för att ta lös rutan. Och till det så behöver du också en suckprop. Suckprop, den sitter så här och håller emot tråden. Mothåll utifrån. Tråden kommer egentligen löpa. Jag kommer behöva flytta den här ett par gånger eftersom jag har arbetat mig igenom. Flyttar vi den hit bort. Då får vi mer vinkling, alltså V-vinkel på tråden. Så det blir lite pressen på rutan. Den spricker av bara tråden. Det byts i snitt 5-6 rutor per dag samt en del stenskottslagningar på det. Och då är det tur att den här varianten av verktyg finns för både bil och personal. Och man ser hur det såg ut förr med dragknivarna som skar loss rutorna. Genom att sätta ner den mellan ruta och kaross. Och egentligen skära lös rutan på det här sättet. Men idag på dagens bilar är det väldigt lite utrymme mellan kaross och ruta. Och gör att risken att skada bilen är ganska stor. Det är därför vi kör den här egentligen kevlartråden. Som är skonsammare för bilen och även för mig som jobbar. Jag behöver inte ta i och slita ut mina ledar. Bra uppfinning. Och när linan löpt runt hela rutan så är den lös och kan lyftas av. Men hur kommer det sig då att det är så många lagningar varje dag? Det finns ju så många bilar ute i trafiken idag. Förr i tiden var det knappt en bil per hushåll. Idag är det nästan 2 bilar per hushåll. Så det är klart, då ökar graden lagningar och byten. Returglas. Nästa moment när man har tagit ut rutan så skär vi lös limbädden med såna här styrbladsknivar. För att få rent och snyggt för nästa nya limbädd. Här har vi moment när man egentligen måste ha tungan rätt i mun. Här kan jag repa upp bilen och orsaka rost. Och när allt sen är rent som en prinsessas fötter före balen så är det dags att ta fram det coolaste verktyget av dem alla. Men det går ju rätt snabbt ändå. Ja, om vi bara har en bil inne går själva arbetet ganska fort. Sen har vi ju, det som tar mycket tid är ju primer som gör att limmet fäster ska ju torka. Och sen när vi har lagt rutan så har vi härdningstid på limmet innan vi kan släppa ut bilen. Sen en halv dag måste vi ha bilen.
från obytt till bytt ruta. Sådär.